Eriksson jobbar Antilas lite mot Eidsten framför mål. Så blir det käftning och nu kommer det bli slagsmål, lita på det. Nu kommer slagsmålet, Antila pumpar höger, träffar med en höger och sänker Eidsten och kommer att få åka av. Nu har vi andra killen som får tidig semester. Samorski redan på semesterlistan, här får Antila göra samma resa. Han gav en höger som träffade och Eidsten gick i isen. Och Eidsten får i det här läget inte matchstraff, utan man anser väl att det är Antila som är det instigator, att det är han som är drivande. Och dessutom släpper han handskarna här. Och trycker där en höger där som sänker Eidsten. Hade han fått bra betyg i boxningssammanhang för. En frustrerad Antila som annars har gjort en hygglig match. Antila i Örebro. 5 minuter rough fighting plus game misconduct plus 10 minuter misconduct. HV-spelaren som sitter här ska ha 2 minuter roughing. Vi börjar med 4 mot 4 då. Båda upp på tavlan där. Bra, tack. Och det är väl anledningen här att han släpper handskarna och slår med naken näven. Ja, den och dels det, men också att han är drivande i slagsmålet. Det är han som så att säga startar upp det hela. Då väntar spel 4 mot 4 i 2 minuter och sedan kommer ett numerärt överläge för HV71 då, som får chansen att spela powerplay.